De är iväg i svensk 1000 Guinness. Och vi får en bra start invändigt från ett Alderan. Lite sämre väg nummer 3, Bearded Lady, men det är ingen fara på taket där. Långt utifrån startar både nummer 13 Flambeau Rouge och 14 Donna de Verona bra. Utvändigt där 15 Atlanta som finns i spåren. När nummer 1 Alderan svarar upp, nummer 2 Voadami. Bra iväg också nummer 5 Miss Haven. Vi letar efter 4 Apple Valley som har hamnat långt bak i fältet ihop med 6 Iron Butterfly. Nummer 1 Alderan spårar mot nummer 2 Voadami med där också då. Det är nummer 12 Habla som har kommit ganska så bra iväg ihop med 13 Flambeau Rouge. Nummer 11 Marche en bra bit ner i fältet när vi är i mitten av svängen. 2 Voadami mot nummer 1 Alderan, därefter då 13 Flambeau Rouge. 13 Flambeau Rouge hänger på riktigt bra. Nummer 14 Donna de Verona är bra med också. Däremot så är det många som har det svårt i fältet just nu och inte riktigt har kommit till när vi svänger in för upplopp. Då är 2 Voadami före nummer 1 Alderan som inte längre kan svara. Har utvändigt om sig då 12 Habla, så kommer 15 Atlanta ganska bra och långt ut också nummer 11 Marchi. Nummer 11 Marchi har utvändigt om sig nummer 8 My Vision som har kommit bra iväg. Och det här är nummer 12 Habla invändigt, 2 Voadami är slagen. 5 Miss Haven kan inte. 8 My Vision invändigt. Utvändigt 11 Marchiel 8 My Vision. Det är hårt i mål mellan nummer 11 och 8. Vi kan konstatera